Today we're in Munka-Ljungby outside Ängelholm. It's the closest track we have. It's a sand track. It's horrible. Yeah. I don't want to ride. I hate sand. We will see. Thank you.
Nej, jag kör inte det. Oh. Jag tar nästa hit och så bara sparkar vi sen. Oh. Det där är något som är brutet, jag måste bruka till det. Men då packar vi ihop här istället. Så, kom nu så går vi upp.